Ja, men det kändes riktigt kul. Kul att få spela match igen. Du hade det rätt svettigt får man säga, stundtals. Jo då, vissa svettiga lägen blev det. Det är det som är roligt tycker jag. Berätta lite om räddningen med skridskon där och ta oss igenom hela den situationen. Ja, men den har jag tränat på väldigt mycket så det... Nej, jag skojar. Det var väl lite flax där så... Men det var skönt att den gick hem. Kände du dig säker på formen när du kom in till turneringen här? Jo, men det tycker jag. Det var inget märkvärdigt liksom. Hur ser du på kollegan på andra sidan då, som också hade en rätt hygglig kväll? Ja, han var otroligt duktig. Han var nästan lika bra när vi mötte dem i Finland i fyra nationers eller vad det var. Så han var otroligt duktig. Vad tänkte du längst bak när du såg Nils Höglander sorra in den här pucken? Nej, jag trodde inte det var sant liksom. Nisse ska sorra upp den igen så det är sjukt att han gör det och att han sätter den så det är bara bocka.